Emma Persson, Nordeas privatekonom för unga. I veckan är det många som får antagningsbesked till högskola och universitet. Vad tycker du är det viktigaste man bör tänka på? Om du har blivit antagen så är det viktigt att tacka ja så att man får behålla sin plats. Men sen gäller det att börja fundera på att söka studiemedel hos CSN, att söka bostad på den ort man ska studera och även att folkbokföra sig på den ort man ska studera på. Men det finns bra checklister på högskolorna och universitetens hemsida som man kan följa. Många studenter kommer ju låna pengar av CSN, och hur ska man tänka när det gäller just CSN-lån? Ja, CSN-bidraget är ju uppdelat i en bidragsdel och en lånedel. Och jag tycker att man ska tänka efter lite inför just det här med att låna pengar. Man kanske kan jobba extra och dra ner lite på lånedelen. De här pengarna ska faktiskt betalas tillbaka under väldigt lång tid. Och om du lånar fullt så försök att spara lite så att man inte bara spenderar alla pengarna under studietiden. Och till sist, studenttiden beskrivs ju ofta som en tid när man inte har så gott om pengar. Vilka är dina tips på hur man kan förbättra sin ekonomi som student? Jag hörde faktiskt ett bra tips häromdagen, och det är att man sätter upp en gräns för sig själv på till exempel 300 kronor. Och alla köp man ska göra över den summan måste man tänka efter 24 timmar först. Så att man liksom står emot den där första köpimpulsen. Men annars försök att jobba extra under terminer och kanske lov och utnyttja den cirkulära ekonomin. Alltså byt, låna, hyr och sälj saker på andrahandsmarknaden. Tack så mycket.